Ja, vet du, jag älskar lördagar. Ja, vem gör inte det? Ja. För då är det nämligen så långt till måndag. Jag har ju... Alltså, då borde vi ju älska tisdagar, för det är ännu länge till måndag. Ja, det är sant. Fast det beror ju på hur man tänker. Ja, men det förutsätter ju också att man tänker. Ah, va? Okay. Vad är det jag hör? Trivs inte herrarna på jobbet? Det finns många som skulle offra bägge sina armar för era jobb. Ja, fast då blir de väl inga vidare målare, va? Ja, jag är inte säker på att det skulle bli någon större skillnad. Jag är målare. Om du diskade så skulle jag stoppa dina strumpor. Nej, det sa vi inte alls det. Jo, men det gjorde du. Man skulle kunna tro att ni två är gifta med varandra. Gift med vem? Det räcker väl att vi bor ihop. Ja. Vi lever i synd. Nej, men vad fan! Nej, men målarmästaren vet väl att jag bara har ögon för Viva. Ja, och det är bra att ni håller er till henne. Ja. För idag så flyttar här in en ny jänta på 57an. Hon ska hyra vinstrummet. Jänta? Upsi, upsi, upsi. Henne låter ni vara i fred. Va? Skulle vi? Vad är det för en jänta då? Nej, jag vet inte, men hon har rest ända från Skåne. Ja, och det var lite underligt för att hon var väldigt mån om att få hyra just här. Men det är ju fint här, men det är ju inte Grand Hotel direkt. Nej, nu är jag hungrig. Ska vi gå till våran svit? Ja. Nej, men hej pojkar! Här kommer Viva! Våran egen lilla Viva. Ja, så kommer här en husa med röst som är så fin och grann. Vill ni henne gärna tjusa, måste ni vara en gentleman slippa. Hon sjunger som en riktig sångerska. Som han säger. Men han har ju rätt. Ja, men vad har de för gott i påsen idag då? Vad vill du att det ska vara? Ja, lite PP kanske? Ja, vad hette det sa du? PP? Puss och pilsen. Farfar sa alltid att kyssas är som att äta en äggamacka upp och ner. Va? Det gäller att få ut tungan i tid, annars missar man det goa. Och prata så gott. Ja, det är klart ni ska få en puss, pojkar. Åh, jösses, här står jag och förlustar mig. Ja, huset ska städas, maten ska lagas, tvätten ska skötas. Ja, jag har varit och hämtat posten, målarmästaren. Ett stort fint kuvert idag. Oj, då är det säkert en räkning. Lägg det på skrivbordet. Vad hade målarmästaren gjort utan mig? Vivan är allt 57ans enda lilla solstråle. Som han säger. Men han har ju rätt. Ja, och han vet vad jag har sagt. Passar det inte så flyttar jag. Då flyttar hon, ja. Yep. Sofie, vi ska mangla! Lej, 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 lej. Lilla skärt, lilla skärt, lilla skärt. Ja, men inte undra på att hon trivs här med så stiligt manfolk. Men han kanske skulle klippa sig. Ha? Ja. Oj. Jo, Sofie, tycker du att jag borde klippa mig? Eller är det bra som det är, tycker du? Ja, jag vet inte riktigt, ja.
Det vore väl lite som att måla om huset när det redan har brunnit ner. Oskar. Ja. Jo, jag undrar, hade du något jobb till Gösta? Ja, det är väl klart att jag vill hjälpa min syster så, men det är inte de tiderna nu. Det är precis att det går ihop med oss tre. Ja, jag kommer inte ihåg när jag fick äta med mätt sist. Nej, men det gör jag. Ja, det var en kvart sen. Så det är så pass. Jag är ledsen, Sofie. Ja, det är ingen fara. Gösta är iväg och söker ett jobb precis just nu. Ja, jag hoppas så innerligt att det kommer att gå bra. Ja, men han borde ha haft en far, pojken. Ja, eller en pappa. Ja. Det var väl ett evinnerligt tjat om detta. Han har ingen far. Nej, det är väl storken som har varit fram och äggat av sig. Nej, men vad fan. Tänt för det här! Ja! Har du väntat på mig? Utan Ludde blir det ingen Ludda. Just det. Den som väntar på något gott väntar troligtvis på brännvin. Ja, du Oskar. Livet är härligt. Bara man är karaktärslös nog att njuta av det. Se, nubben väntar i glasen. Men väntan ska inte bli lång. Hutt, hutt. Jesus, vad törstig jag blir. Ja, jag med. Jag hämtar vatten. Vatten? Vad säger han? Förlåt, hörde du det? Vatten? Nej. Vad är det för ord du tar i din mun, va? Nej, jag har en varsin pilsner. Men först så tycker jag att ni ska ta en liten visa, pojkar. Ja, jag vill. Det kan vi väl göra. Tre, fyra. Det var en kväll, det var en hiskelig dimma. Jag skulle lära min gamla svärmor att simma. Jag tog ett tag under hennes trebunda haka. Men tappade taget och hon kom aldrig tillbaka. Jajamensan, här ser ni Vicke Fabbes. Nej, det låter ju som en turkisk fotbollsspelare. Fabbe Vickers. Det låter ju som en halstablett. Nå, pojkar, bär jag till folkparken ikväll nu då? Ja, var skulle annars två brunstiga boys ta vägen? Ta inte i så ni spricker. Ja, ni som är lite yngre så där och ute i svängen och så där vidare i den stilen. Det skulle vara jädrans intressant att få höra. Hur gör ni när ni närmar er det täcka könet? Alltså, vad har ni för taktik? Det är inte helt enkelt det där, va? Nej, först så måste man ju presentera sig, va? Japp. Och det brukar skita sig redan där. Jag har fått för mig, förstår du, att kvinnor, de vill bli uppvaktade i vardagen. De vill ha hjälp med de tunga sysslorna. Ja, ja, plöja och sånt. Ja, här plöjs det ju väldigt mycket. Ja, ni kan ju starta firma, vet jag. Aktiebolaget Brunstiga Boys och Plöjs. Det skulle ju inte hagla in jobb. Hagla mitt i sommar. Ja, oh ja, det kunde man ju just tro. Klockan har knappt slagit eftermiddag och glaset är redan tomt. Ja, ingen rast, ingen ro. Det är som farfar alltid sa. Hellre en flaska i handen än en dunk i ryggen. Ja, ja, det går väl an för er att sitta här och förlusta er medan vi sköter de tunga sysslorna. Oh ja, vi slipper ju plöja. Plöja? Ja, menar, ja, det är ju mycket ni slipper. Kära båtar och bygga gärdsgård och ja, lägga om tak. Och... Jaha, ja. Och det är ingen annan här som slipper det? Ja, det skulle vara bra. Gösta! Nej, men, Gösta! No. Ja, det spelar visst ingen roll att man varit framgångsrik börsmäklare.
att hon vill inte ens ha mig, inte ens i hamnen. Jag vet att du har stått på toppen, Gösta, men du kommer säkert dit igen. Jag fick sparken, jag fick ta hela skiten, jag fick flytta hem till mamma. Hör du hur det låter? Låter inte det rätt smidigt? Gösta, det var 5 år sedan nu. Mamma, skulle du kunna låna mig lite stålar? Säg inte att du har satt dig i skulden nu igen. Skulden? Nej, men jag måste väl få leva. I så fall, du, så finns det mat uppe på bordet. Fy! Nej, men Gösta lille! Ni hörde knappt någonting. Jag hörde alltihop. Huvudsaken är väl att han försöker. Vill Sofia att jag talar med honom? Smisk skulle han ha. Smisk? Ja. Det är som farfar alltid sa. Det gör ont, men det är så gott. Vilka dumheter Vivan pratar. Men nu har ju inte Vivan några barn. Va? Skulle Gösta vara ett barn? Och morsan som var sur på mig när jag föddes. Vadå? 6 kilo. Ja, stackars Sofie, det säger jag bara. Det är inte enkelt att bo ensam en sån slarv. Nej. Jag vet hur det känns. Det är väl inget ont i den pojken. Det är klart att han är arg. Den här börskraschen, han har ställt till det för många. Mig rör han inte i ryggen. Det låter inte mycket när 40 öre rasar. Nej, hörni, nu är pilsen slut. Så var det inget mer så kanske... Så kan ni göra lördag. Ja. Lördag, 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 lördag! Är den bästa av dagar. Den gör gott med både huvud och magen. Man träffar en tjej, vi går hem till mig. Men ofta så blir det ett nej för dig. Man tar några smällar med den bästa av kvällar. Så sover du faktiskt hos mig. Ja, du Ludde, så här skulle vi ha det när vi har det som sämst. Jo du, det här ser du, det är livet på en pinne. Ja. Och där rök den pinnen av. Direktör Lundberg, vad roligt, vad skojigt. Mina herrar. Jaha, titta här, här sitter ni. Jaha, vi får så fint främmande. Får vi bjuda på något? Du är bokbindare, va? Ja, stämmer. Ha. Vad händer om du inte binder böckerna? Rymmer de då? Jag är här i affärer. Oj, det låter allvarligt. Ja. Jag har väl knappast undgått någon att sedan min fars tragiska bortgång här förleden så är det ju faktiskt jag som är rodret på ekan. Något som vissa i styrelsen verkar ha lite svårt att acceptera. Men jag ska visa de där att jag kan fylla min fars skor. Så därför, Oskar Dahlberg, så tänkte jag så här att jag höjer hyran för dig och alla här i 57an med 100%. Och jag vill ha pengarna idag. Ni höjer hyran? Ja! Med 100%? Precis! Och ni vill ha pengarna idag? Absolut! Nej, men ni kan inte mena allvar! Jag kan allt! Ja, jag kan... ta en sup. Och där borta, ja. Vatten, vatten, vatten! Det var inte vatten! Vatten! Vet här var, kom in till mig och ta lite vatten här. Åh, fy fan! Åh, vatten! Nej, det är inte det vattnet, det har jag ju tvättat fötterna i. Förstår du vad det här innebär? Ja, fy fan. Jag gör oss hemlösa. Du, vi måste göra något. Men vadå?
Hur ska jag få fram så mycket pengar till hyran? Och dessutom på en lördag. Men vi måste avväpna honom på något sätt. Du, han verkar inte sådär väldigt van vid starkt, va? Har jag berättat för dig om det avtalet jag har med hans far? Den gamle Lundberg. Ja, 57 han blir din när du har hyrt i 25 år. Ja, på det villkoret att jag inte missar en enda hyra, ja. Ja, men nu är det en hyra kvar. Och det måste den lille fan ha fått reda på. Ja. Hur ska jag få ihop så mycket pengar till hyran? Jädrans Lundberg. Men alltså, jag tar och bedövar honom så får vi tid att tänka. Urvägen, urvägen! Spriten gör revolt. Vet han vad? Kom in till mig när han är tom så ska jag fylla på honom. Nej, det behövs inte, det behövs inte. Jag är färdig. Nej, det var jag inte. Jag tror nog att vi får mjukstarta med lite pilsner. Fabbe? Mm. Vad sa Oskar om hyran? Han hade inte pengar till hyran. Nej, jag tyckte han sa. Måste vi hitta ett sätt att hjälpa honom? Vi måste hjälpa honom. Ja. Jag har det. Mm. Någon utav oss får flytta in till Vivan. App, lapp, du slapp. Jag vann! Det blir ju inte billigare för Oskar om du bor där. Jo, det blir det. Jag äter ju hos Oskar. Ja, men då blir det ju för fasen dyrare för honom. Ja, men jag har tänkt på det. Ja. Så jag tar med egen mat. Ja, men då kan du ju lika gärna bo kvar här. Ja, men det handlar väl inte om det? Jag vill bo på Sviva. Klipp nu. Ja, kan det vara här då? Kan det vara? Kan det vara här, tror du? Det är ju han som kör. Och som en galning dessutom. Och jag sa ju vart vi skulle, eller hur? Det är inte lätt för mig att veta eftersom jag inte fick någon adress. Va? Ja, ni sa kör mig till Oskar. Ja. Ja, det finns en del Oskar här i den här stan. Alltså, hör nu här, droskchaufför. Om jag går till doktorn så behöver jag ju inte tala om för honom var gallan sitter. Sånt vet han. Hur skulle det se ut? Kör in kniven och sväng höger. Nu ska jag se om jag känner igen mig här. Det är ju 10 år sedan jag var här sist. Åh, jag ser ju knappt ingenting utan mina glasögon. Ni har dem på er. Nej, detta är inte mina. Jag hittar inte dem, jag fick ta ett hamma. Varför använder ni på glasögon inte kan se ut ur? För att jag är snyggare i glasögon. Ja, det har ni. Nej, men titta här. Här har vi 2 olika frågor. Ja, nej, det är ju ett blomland, ser han väl. Nej, han har kanske rätt. Nej, vi är ju hos frisören. Nej, vi bor här. Va? Vi bor här. De säljer skor här. Nu är vi ju fel på riktigt. Men ska jag inte åt att svänga höger? Jo, men inte när. Ja, jag får visa en smink om utsäng. Hon är helt ofarlig. Stoppa min land i min glas. Jag stoppar den här. Tänk om den där gamla tanten var en rik släkting till Oskar. Det hade ju löst allt. Men hur stor är sannolikheten för det, tror du? Nej, det är. Men vi måste hjälpa honom att skaffa fram pengar. Vad har du på banken? På banken? Ja. En krona? Nej. 1 miljon? Nej, en kusin. Ah. Där är jag. Det är hans fel. Nej, vad gör du? Vad gör jag? Är du inte klok i huvudet eller? Klok i huvudet? Jag har dödat honom! Nej, sluta! Oh, nej, han andas. Oj, han stinker spray. Bra, då skyller vi på det. Vi skyller på det, ja. Vi skyller. Hur går det? Nej, jag har så fruktansvärt ont i huvudet. Jag kanske redan är bakfull. Jaså, nej, det finns bara ett sätt att undvika det. Och det är att fortsätta dricka, förstår du? Ja, men det låter ju rimligt. Ja, visst gör det. Så nu är det så spännande. Nu går jag bara och väntar på beskedet. Men varför har du inte berättat att du har sökt till musikskola? Ja,
Det sista farfar sa när han satt på ålderdomshemmet var att man ska inte ropa hej förrän man är över bäckenet. Det var satan. Vad han blev tjatig av pilsen. Sofie, du vackra människa. Nej, men perfekt. Du glimrar ju som ett morgondagg. Jag blir alltid så varm i hjärtat när jag ser på dig. Tok Frans där. Han vet inte vad han bluddrar om när han har fått något innanför västen. Det ska nog inte vara något mer där. Men du har aldrig frågat varför jag dricker. Ja, det är väl av födsel och ohejdad vana det. Nej, Sofie. Du vet varför. Du borde i alla fall veta varför. Det är kärlek. Kärlek? Ja, det är vi för gamla för. Nej, Sofie. Kärleken växer man aldrig ifrån. Den visan är evigt ny. Ja, då vi pratar klart om den saken. Vi pratar klart om den saken. Men Ludvig ska veta att jag är honom innerligt tacksam att han är så snäll vid mig. Tacksam. Vad gör jag för fel? Vet han vad? När jag var liten så bodde det en tant i huset mitt emot. Ja. Och vi alla trodde att hon var jättelycklig. Men det var en sak hon saknade. Kärlek! En hund. En hund? Skulle jag vara hunden då? Eller? Om man inte lägger manken till och Sofie så kanske han blir brädad av en schnauzer. Det är gud förbjudet! Det är lätt för dig att säga. Ja, så kan skärma vem som helst. Ja. Ja, du är söt som en blomma. Du sjunger som en nektargal. Som han säger. Ja. Men han har ju rätt. Ja, visst. Du borde få stå på de stora scenerna. Det har jag alltid sagt. Ja, det vore roligt. Nu var det dags igen. Åh, fy jävla. Jaha, och där kom verkligheten i kapp. Det är egentligen ett jädrans slöseri på prima brännvin. Hur går det just där? Åt helvete! Jag har inga vänner kvar. Som vill låna ut pengar, menar du? Ett hånskatt var allt jag fick. Ludde, du har inte lite... Nej. Man ska inte låna pengar av sina vänner. För då har man snart inga kvar, förstår du? Fråga dig själv. Gösta, lille. Gösta, förlåt att jag var så hård vid det förut. Det var ju för ditt eget bästa, det förstår du väl. Ja, jag vet det, mamma. Så då kanske jag kan förlåna lite pengar. Ja, jag ska göra vad jag kan. Men då måste du också göra vad du kan och skaffa dig ett arbete. Men det finns ju inga. Som duger, menar du? Ja, det är fel att ha lite krav att inte nedlåta sig till vilken skit som helst. Ja, men så kan du ju inte tänka, Gösta. Jag kanske inte vill ränna runt på stan med en skurink och skämma ut mig. Ja, det är så du ser på mig. Nej, förlåt mamma, nej. Men det här är sista gången. Ja. Är det den där Lundberg du har lånat av nu igen? Det kommer ordna sig. Det har du sagt så länge jag kan minnas. Förstår inte du att vi två, vi bor här på nåder? Att Oskar låter mig slippa hyran så länge jag har dig att försörja. Men om du inte skärper till dig så kanske han tröttnar. Förstår du vad jag säger nu? Ja! Bra!
Så då kanske jag kan förlåna lite pengar. Gud i London, Jesus i Afrika och dra mig på en vev. Nej men, är det inte Gösta med den lilla pungen? jag menar att du har så lite kulor i påsen. Va? Pengar i plånboken. Du är skyldig mig pengar. Jo. Det passar. Jag kan karaoke. Eller ska jag ringa Tony Terpentino? Nej, inte snälla, inte Tony Terpentino. Han är livsfarlig. Precis. Ja. Vi kanske ska prata med lilla mamma om det här. Vill du det? Ska vi prata med lilla mamma? Va? Mamma! Just det, har någonting han inte har berättat för dig. Mamma! Men, jag ordnar pengar. Jag ordnar det. Hepp! Nu var du en duktig pojke. Och jag älskar duktiga små pojkar. Fast på ett icke-romantiskt vis. Det finns två typer av människor. De rika och snygga. Och så de fula och fattiga. Och min faster, hon är både rik och ful. Så jävla ful. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Vi måste väl ändå kunna diskutera den här hyreshöjningen. Hur ska det gå för Sofie och Ludde? Och jag kan ju inte avlöna mina målare. Fattar ni vad det är ni begär av mig? Föreställ dig att du är på Malta. Malta? Mm. Malta. Malta, det är en mysig liten by i Italien. Titta här. Det är roligt. Ris! Alla Malta! Vad fan får jag alltid från? Ja, riset det vet jag, det är från Kina. Jävligt. Ja, vad får han alltid från? Ja, men Oskar! Jag vill ju bara picka upp det lite. Du verkar så lyssnad. Picka upp mig? Ni ska ju göra mig hemlös! Oskar, vilken negativ spiral du har hamnat i. Ja, det är som att försöka skoja med en Karl Johans svamp. Jag vill ha pengarna idag, ska det vara så svårt att förstå? Ja, jag hade helst velat slippa göra det här, men jag blir nog tvungen. Ja. Ja, jag får ringa moster Malvina. Moster Malvina, men varför det? Oskar, är hon farlig? Eller? Det är ju ingen idé att försöka söva dig. Du har ju inte brännvinet kvar i kroppen tillräckligt länge för att det ska verka. Söva mig? Ja. Jag är inte trött. Nu kommer hon! Den nya jäntan vi såg henne genom fönstret! Ja! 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 Det är riktigt kalaspillar! Bra! En sån där riktigt toppsnäcka! Ja! Är du klar? Nu tar vi den vi har. Tre, fyra! Förbannat oväsen. Ja, ur vägen! Ur vägen! Hon sa... Det har varit spöken. Jag kommer in, ska jag bara... Ja, jag ska lägga mig. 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 Jag kommer. Ja, kan vi se. Ja, fan. Ja, fan. Vad var det
med mig han? Det är ingen som vill veta. Jaha, vi här, grämmarna i 57an, vill på detta enkla, men ändå sett, hälsa eder välkommen. Tack. Det är jag som är Vickro. Ja, ja. Ja, spelar i orkester här. Ja. Inte som Fats Domino. Ja, ja. Så ja. Ludde Blomqvist, bokbindare. Greta Söderlund. Ja, trevligt. Tack så mycket. Jaha, och vad sysslar fröken med till vardags då? Journalist. Är jag inte... Nej. Men jag är fågelskådare. Oh. Hörrni, en drillsnippa. Drillsnippa. Skåda mig gärna. Jag är en udda fågel. Jo då, en fyllkaja. Så. Jag ber att få rekommendera mig. Kajan är törstig och brunnen har sinat. Farväl på återseende. Ja. Tack så mycket. Jag tackar för det. Tack så mycket. Då så. Ja. Vi har ju sparat det bästa till sist. Åh, så liten fin hand. Fabbe Karlsson, är det mycket kännare? Angenämt. Varsågod, sitt. Jaha. Jag vet ju själv en hel del om fåglar. Jaså? Jo, till exempel så vet jag att de flyger. Ja, med såna där händer. Jo, vad ni kan påga. Men hörni, jag hade fått höra att här skulle det bo någon som heter Gösta. Gösta? Den slarven vet man ju aldrig vad man har. Alltså den slarven vet man ju aldrig vad man har. Vi är emot. Jaha, är det där den nya? Hon är rätt söt. Det är griskultingar med. God dag. Jag heter Sofie. Åh, ni måste vara Göstas mor. Men känner hon Gösta? Nej, egentligen inte. Nej. Men är han hemma? Jag vet faktiskt inte riktigt var han är, men välkommen ska hon vara. Mm. Välkommen. Vad väldans var hon var välkommen här. Den som gapar efter mycket sätter ofta fett fläsk i halsen. Jaha, lilla fröken. Nu är det så här att det är ett par saker som hon bör veta. De här två, de tillhör mig. Så fröken menar att hon har monopol på de där båda praktexemplaren. Monopol? Det är ett amerikanskt sällskapsspel. Det jag menar är att det är jag som har sällskap med de här. Vad med? Ja. Praktexemplar, det är bra va? Skit i det, bara se snygg ut. Jag kan ju inte lova något. Va? Frestelsen är enorm. Om jag var en fiskmås så vet jag exakt vem jag skulle skita på. Åh, det här måste vara fröken Söderlund. Och då det är jag som är Oskar Dahlberg. Ja, välkommen till 57. Tack. Ja, jag har fått ett väldigt fint välkomnande. Vivan, sätt på lite kaffe till fröken Söderlund. Ja visst. Hur vill hon ha sitt kaffe? Socker, mjölk eller rakt i ansiktet? Vivan, gå in och sätt på lite kaffe. Han vet vad jag har sagt. Passar det inte så flyttar jag. En liten kopp då. Bryr inte om henne. Så där är hon mot alla. Ja, ska jag hjälpa fröken inåt? Nej men titta vilken liten fin väska. Har den rest hela vägen från Skåne?
Vad fan? Se dig för... Hej. Hej. Vem är du? Greta. Vem är du? Gösta. Åh, ja. Jaha, så det är du som ska flytta in här? Ja, så var det tänkt. Vad trevligt. Ja. Ja, så vi ses kanske lite senare. Ja, tack gärna. Jag ska bara iväg och ordna en liten sak. Det verkar som att de var på med någon typ av trandans. Hon och Gösta. Vad kan hon se oss om? Blä, blä. Här vi gör så här. Jag gör ett försök med fröken Greta först. Och sen då, om jag mot förmodan skulle misslyckas, så kan ju du göra ett försök sen. Ja. Ja. Men varför ska du börja? Därför att du ska laga mat, det är ju din vecka. Varför då? Därför att det var min vecka förra veckan. Fan vad du kan räkna då. In och stek med det nu. Jaha, och vad ska du ha då? Stångkorv! Då ska du ha lingon till! Ja! Nu räcker det, nu är råget måttat, jag flyttar. Nej men Viva! Målarmästaren ska inte tro att han kan köra med mig hur som helst. Nej men snälla Viva, vi kan... Sköter jag ens mitt jobb kanske? Jo men Viva! Och som ni fjantar och fjäskar runt den nya lilla skånska tuttfian. Men Vivan är ju 57-ans enda egna lilla solstråle. Som han säger, men han har ju rätt. Jesus, jag är ju satt på kaffet på spisen, jag kan inte flytta nu. Tuttfia, hette hon inte Greta? Lingon är slut. Ja, men ta ätter då. Ätter? Ja. Ja, det är gott. Jo, fröken Greta. Ja. Jag är lite orolig för er. För mig? Ja. Varför det då? Alldeles ensam i en ysta. Ja, men... Fabian! Är det nu då? Vi måste kila ner och köpa några stångkorvar. Stångkorv kan du vara själv. Ja, men jag måste ju passa potatisen. Ja, men passa potatisen då, ditt gamla blast. Jag undrar om fröken Greta skulle vilja följa mig till parken i afton. Jo, jag är... Fabian! Du måste skilja ner och köpa 125 gram margarin. Jag har inget att steka ute. Vet du vad, Micke? Nej. Lägg dig själv i pannan så blir det ister. Nu tyckte du allt det var roligt, va? Ja. Drumputter. Jag måste bara kila ner till affären och köpa 125 gram margarin. Att han alltid ska störa. Nu hade jag ju halva inne. Jag hoppas de var snälla mot de grabbarna. Ja, jag tror det. Jag vet faktiskt inte vad de är ute efter. Nej, men då kan jag lugna henne. Det vet inte de heller. De är helt ofarliga. Hur länge har Gösta bott hemma? Var det sen han blev av med arbetet? Jag talar inte om det. Han var väl ändå ganska respekterad i börsbranschen, va? Fick inte han skuld för mycket av det som hände sen?
Varför är hon så intresserad av detta? Nej, det är jag inte. Jag försöker bara lära känna er. Jaha, ja. Ja, Gösta vill i alla fall inte prata om det. Ja, nu ska vi se. Vi måste vi skynda oss. Nu är vi ju på samma ställe igen, vi förbannat. Ja, det är väl kanske bättre om han kör då. Ja, får jag det. Ja, ursäkta oss, vi söker en man som heter Oskar och tydligen målarmästare. Var det så? Varför frågar han mig? Oskar Dahlberg? Ja. Ja, han bor här. Han bor här? Mm. Han bor, då är vi rätt. Det var tur jag körde. Ja, mamma. Jag känner igen er. Det var ni som skrev den här artikeln om oss drosskaffer. Vi bara röker och dricker kaffe. Henne tycker jag om. Vad bra. Då kan ni stanna här och tycka om varandra tillsammans. Jag har mycket att göra. Måste gå. Nu är du inte klar än. Nu ska han gå in på Oskars kontor och hämta brevet ifrån advokatbyrån. Men han kanske behöver en karta för att hitta till ett kontor. Gatan är för rolig. Nej, nu går jag. Nej, hallå där. Kom tillbaka. Jag varken ser eller hör ju. Vad kroppen chanserar när man blir gammal. Jag kanske kan hjälpa tant. Men det vore väl hem så bra. Och fröken... Greta! Förstår nu fröken Gertrud. Att det är så här att min imbecilla advokat har alltså skickat iväg mitt testamente medan jag fortfarande lever. Nej, är det sant? Jaha, jag lever. Men det står saker i det testamentet som jag absolut inte vill ska komma ut än. Kan inte tant berätta lite mer om dig? Nej, det kan jag inte. Men så mycket kan jag säga att skulle det komma ut så kommer hela mitt liv att förändras och det får inte komma på frågan. Men varför hämtar inte tant brevet själv? Då kan de ju få syn på mig. Och eftersom jag inte har varit här på 10 år så kommer de ju naturligtvis att bli oerhört glada när de ser mig. Och så ska de ställa till med en massa och det kommer folk från alla håll och kanter. Och jag avskyr håll och kanter. Och så ska det bjudas på middag. Ja då. Stek och brunsås och potatis och gelé och inlagda gurkor. Och så de där små jävla gröna ärtorna. Som är så svåra att få tag i. Och när man väl har jagat en ärta runt tallriken och tröttat ut den så pass som man får ner den. Då blir det rena kalabaliken i bänder i magen. Och sånt hinner jag absolut inte med. Och Koko har inte fått sina fröder. Fröken Kjellnäs! Fröken Kjellnäs! Jag är strax tillbaka. Jag ska bara få tyst på matvraket här inne. Är han finne? Nej. Tant, vad var det jag skulle göra? Vet jag inte. Brev? Brev, ja. Om må vi gå in på Oskars kontor och hämta brevet ifrån advokatbyråns målsnät. Det är säkert något stort påligt kuvert. Och så ge mig det så kommer jag undan härifrån utan att träffa någon. Ja, det var snällt. Men smyg. Nu behöver du väl inte smyga? Nej. Märklig människa. Jag hörde det där. Ja, det vet jag. Så om jag bara får det här uträttat nu så ska jag leta. Nej, men just så är det moster Malvina. Ja, det är någonting som rör sig. Gösta. Ja, men Gösta. Är det Gösta? Oj, gissar jag. Har han hört det senaste? Nej, vad då? Tommy Dorsey. Benny Goodman. Ja, det är jazz. Ja, det är det enda som går att lyssna på. Jag ska säga honom, jag försökte lyssna på Arne Hylfes i förra veckan. Jag fick sura uppstötningar. Det var väldigt vad han ser molocken och eländig ut. Hur går det för dig med allt? Ja, det begriper jag väl att du inte kan berätta allt, men det som går för dig. Ja, jo, det har varit lite tufft det har varit, men det är ju alltid mörkast strax innan gryning. Tant! Jag hittar massor! Ja, lägg dem där så ska jag leta själv. Hej! Hej!
Gick det bra med det där du skulle... Ja, tror det. Du, Gösta. Ja? Jag skulle gärna vilja veta lite mer om dig. Oj, jag vet inte riktigt vad jag ska... Jo, jag bor här ihop med mamma, som, eller inte ihop med, utan jag har ett eget rum. Ja. Ja, vi skulle inte kunna gå dit och prata lite mer ostört. Ja. Bara du och jag. Ja, men så det är Gösta. Det här. Gösta, kom. Jag kommer strax. Faran eliminerad. Ja, så då ska jag bara ta och ge mig iväg hem. Vad skriver hon? Tant har sin hemlighet och jag har min. Ja, fast jag berättade ju min hemlighet. All right. Ja, det är lite besvärligt. Uh-huh. Jag är egentligen journalist. Journalist, mm. Uh-huh. Och jag är här för att skriva ett reportage om Gösta. Om Gösta? Shh. Ja, han var ju riktigt uppburen börsmäklare en gång i tiden. Och nu bor stackaren hemma hos sin mamma. Fast det är bäst om Gösta inte vet om det. Men Gösta vet väl att han bor hos sin mamma. Rydligt frisk du med hem. Jag var här med Gunn-Britt. Greta? Ja, eller. Ta och lägg tillbaka de här där du tog dem. För annars så blir det nog inte så roligt för dig. Så, tack ska hon ha. Så, då var jag färdig. Ska man hitta... Moster Malvina! Men jag ringde ju precis till er. Var jag hemma? Nej. Då åker jag hem nu så kan man ringa igen. Nej, men moster, vi har ju inte träffats på 10 år. Va? Ätor. Vadå? Ja. Vad vill han? Jag vill så gärna prata med moster, fast helst på telefon. Hur mår moster Malvina? Vill han se min avföringskurva? Nej, helst inte. Jag skojar med dig, Oskar. Nej, jag har alltid tyckt om att tala med dig. Du är en hederlig karl. Ja. Du har inga baktankar. Nej. Jag ska säga honom. En del som ringer till mig, de är bara ute efter pengar. Ja, vilka idioter! Ja, men moster har ju inte träffat Ludde Blomqvist. Ha? Nej, det har jag nog inte. Hon är lik. Charma henne. Ja, nej. Nu så är jag nog färdig här. Så tack så mycket. Jaha, ja. Och vi vet denna förtjusande kvinna. Nej tack, jag vill inte gifta mig med dig. Inte med någon annan heller. Adjö med sig, Oskar. Nu ska jag åka hem. Nej. Det går inte på att sätta här i vårt fina nya trädgårdsmöblemang. Ja. Moster har ju inte träffat Sofie. Uppehåll henne. Ja, lita på mig bara. Gissa sig. Ja, jag har klantat sig idag ordentligt. Jag tappar ut all posten genom fönstret. Det är väl inte mitt problem. Sagt var. Detta var ytterst märkligt. Vadå? Vi påminner mig om någon. Gör jag? Ja. Antingen så är det skägget. Eller så är det lukten. En filmstjärna. Nej. Skånes akvavit. Det tar jag inte miste på. Nej då, jag tar själv en sådan syn varje morgon. Nej! Ja, det är läkarens order. Ja, men det är ju... Nej, men moster Malvina! Herre Gästarnes! Det var länge sedan. Jesus! Och det var värst.
Sofie, vad du har blivit bystastiv. Ja, vi vill så gärna se moster på middag ikväll. Ja. Blev hon arg? Ja, någonting blev hon. Till havs, till havs. Vad gör hon nu? Jaha, nu fick hon antagligen syn på Titanic-tavlan där inne. En sak nu bara. Nu är det väldigt viktigt att vi inte ber moster Malvina om en massa pengar. Nej, men tror du att jag skulle göra något sånt? Skulle nej. Du? Nej, vadå? Det skulle vi ju visst. Nej, det är inte. Jag borde att du skulle göra det. Nej, det blev inget. Oh. Ja, det blev väl imorgon. Ja. Så, nu är kaffet klart. Oh, då får Vivan hämta en extra kopp till moster Malvina. Ja, självklart. Kommer moster ihåg Vivan? Jag kommer ihåg allt. Jag kommer ihåg när Oskar fastnade med snoppen i våffeljärnet. Riktigt så var det inte, va? Jaså, yes, var det inte det? Hur var det då? Fröken Greta, en kopp kaffe? Nej. Eller jo, senare. Jag ska bara hämta plåster. Jag stack mig på krusbärsbuskarna. Vivan kan hämta plåster till fröken Söderlunda. Ja, hon kan få ett bandage om jag får dunka henne i huvudet. Jag har egna plåster. Ja, kom ut på en kopp. Ja då. Jaha, vill tant ha något i kaffet? Socker? Jag är tillräckligt söt som jag är. Oskar kanske vill ha en våffla. Så, vem är hon? Ja, men kom inte moster ihåg, det här är ju Vivan, 57-ans enda lilla sångfågel. Och som han säger, men han har ju rätt. Det vill jag höra, sjung. Ja, ska jag sjunga nu? Jag sjunger faktiskt en hel del själv. Nej. Jo då. Jag har till och med tagit ett par lektioner. I tennis visserligen, men... Jag kommer! Oh, vad gott det ska bli! Då var det serverat, herr Karlsson. Ja, tackar och buga. Varsågod och sitt. Tackar. Nej, det var så mysigt de verkar ha det där borta. Ja, kaffe och trevligt sällskap. Mm. Och här sitter vi med våra korvar. Om munkarslivet handlar denna drill faller av. Och trots att man kan göra som man vill faller av. Och hushållspengar känner man ej till faller av. Så är man världens ledsammaste sill. Falli, ralli, ralli, ralla. Världens ledsammaste sill. Kokt i dill. Ljus det sedan upp till dans faller av. Någonstans faller av. Där ser man alla dansa. Par och par faller av. Men ingen fröjdar med en ensam kar. Falli, ralli, ralli, ralla. Fröjdar med en ensam kar. Stackars kar. Det må jag säga, det var riktigt vackert. Ja, de kan de, mina pojkar. Men nu är det lite synd om dem, va? Nej, det är inte synd om dem. Ni har ju fått löning idag. Nej, det har vi inte. Har vi inte? Nej, visst tusan. Jag hämtar det med en gång. Väldigt väsigt. Alltså, visserligen är jag lite svagsynt idag, men... Inte tar jag mist. Nej, då det gör jag inte. Jag känner igen honom. Det är den lilla finnen. Ja, det må jag säga. Får jag ge en komplimang till att kunna sjunga en sådan långbete utan att bryta det minsta på det finska språket. Titta, där sitter den lilla ljusa kolorien. Det var vackert. Sånt vackert barn. Hur länge har ni vattnet på? Och på tal om...
Har Gösta sällskap? Åh, jag önskar inget hellre, men han har fullt upp med arbete. Jaså? Jag har arbetat, söka arbete alltså. Nu blir det tårta! Åh, titta så fint! Farfar sa alltid, om tårta är livets synd, så är det synd att man blir så fet. Så ta nu en rejäl bit, Greta. Jag vill också ha tårta. Du, Oskar har väl inte råd att bjuda oss på tårta, förstår du väl? Nej, just det. Det är ju vi som ska hjälpa honom, ja. Du, nu har jag rätt. Vi anordnar en skönhetstävling. Det är mycket pengar i det, vet du. Ja, det är bra. Skönhetstävling. Hej förresten. Vadå då? Jag tror jag ser tjock ut i baddräkt. Nej, nu ska jag be för att tacka så mycket för mig. Det var väldigt trevligt att träffa Sofie och mamma med. Det är trevligt, men nu måste jag hem. Nej, men snälla moster Malvina. Hon har ju lovat att stanna på middag. Har jag lovat det? Ja. Varför? Ja, man kan inte lita på någon. Inte ens sig själv. Åh, vilken strålande dag. Nej, men se kakor. Nej, de är inte till dig. Nej, men Gösta, vad är det som har hänt? Oh, älskade lilla mamma. Det har löst sig. Jag är skuldfri. Ja, men det var för glada nyheter, Sofia. Ja, men hur? Ja, det spelar ingen roll. Nej, det spelar ingen roll. Gösta. Hej. Jo, vi skulle ju gå någonstans där vi kunde prata i fred. Bara du och jag. Ja, just det. Vi kan vara på mitt rum. Kom. Nej, låt mig städa först lite bara så ska vi... Jaha, jag tror han skulle upp och byta kalsonger. Nej, det är inte så noga. Jag hittar inte lönekuvertet. Jo. Det står längst fram i brevstället. Nej, jag har letat och jag vill ju inte tro någonting, men fönstret var öppet. Då är det inbrott. Va? Inbrott? Ja, jag knäar honom innan han är ut. Nej, men snälla, moster Malvina. Herre Jesus, tänk om tjuven är kvar där inne. Ska du räfsa tjuven medvetslös? Jag är kvar, tjuven, jag är kvar. Ja, det håller jag. Jag drar pannan i pannan på honom. Ja, men titta en tårta. Vicke, kom nu. Det var en jävla dag det här. Nu kan du komma. Blommor. Choklad. Det är bara en sak kvar. Det är inte nödvändigt. Jo, det visste det är pricken över ån. Herregud, du har nog aldrig uppvaktat ett fruntimme, det hör jag det. Så, hämta den nu. En sån liten idiot. Mitt hjärta är ditt, ditt hjärta är mitt, och aldrig jag lämnar det åter. Min lycka är din, din lycka är min, och gråten är min när jag... Ja! Och så vackert det var. Ja, inte den där sista tonen. Nej, det var inte meningen. Och det var vådligt, vad blommor. Va? Och det med choklad. Vem ska ha allt detta? Fröken Greta. Men det här är väl ingenting. Jag har köpt en häst också. En häst? Ja, vi. Tänk om hon är allergisk. Tänkte inte på det. Hästen har slitit. Ja, det är lika bra. Ta bort hästen. Ta bort hästen. Nej, ta bort hästen.
vad i hela fridens namn försiggår här? Hörde jag en häst? En häst? Nej, här finns ingen häst. Tant Malvina ska ha mitt rum här nere. Kom, ska jag visa henne. Ska jag bo här? Ja, det sa vi ju, så att jag får tid till att övertala henne. Så att jag får tid till att ta hand om moster Malvina. Oskar, jag hör lite illa. Men en del saker hör jag jävligt bra. Själv ska jag tydligen söva i vasken. Jag har en lösning på gång. Jag ska bara hitta rätt sätt att lägga fram det. Tick tack, tick tack, tick tack, tick tack. Tiden går, Oskar. Oskar, förresten, vad är den där nyinflyttade lilla sockerpullan? Va? Hur så? Hur så? Ha, har du inte hört? Jag ska gifta mig med henne. Nej, det har jag inte hört. Har hon hört det? Nej, Oskar! Du kan då ingenting av fruntimmer, det hör jag det. Det är bara att jag sätter sig här på trappen och väntar tills hon svarar ja. Herregud, hur svårt ska det vara? Det finns ingenting jag kan göra för att få er att glömma bort det här med hyfsen. Tick-tack, tick-tack, tick-tack! Nej, det gör inte det, nej. Så. Nej, nej, men här blir konst. Nej, här kan jag inte sitta. Det blir mesigt. Det blir mesigt. Jag måste väl verka lite svårfångad i alla fall. Jag sätter mig lite längre bort. Ja, det är samma. Nej, här blir inte bra, här blir inte bra heller. Så här ska jag göra. Ska jag se. Ah, perfekt. Jag går in här. Då kommer vi säkert stöta på varandra lite spontant. Vicke! Vicke! Ja? Nu har jag lösningen. Jag också. Var är tårtan? Den har jag ätit upp. Har du ätit upp hela tårtan? Nej, jag kunde nog ta en liten bit till. Du, vi ska ha en konsert. Den tar vi. Bra, vad hade du tänkt? Jag hade tänkt att vi skulle sälja majblommor. I augusti. Du har koll på allt. Vi ska ha en konsert för att samla in pengar. Välgörenhet konsert. Du är ett geni! Ja! Men hur då? Gör en affis, va? Jag vet inte. Kommer det en jävla massa folk? Jaha, jaha. Låt säga då, vi tar 1,25 i inträde. Så kommer det 1,000 personer. Ja. Det blir ju då... Säg det! Fan, det blir en jävla massa pengar. Ja, det blir det. Ja. Konsert! Ja. Ja, men vi kan ha kringaktiviteter. Ja! Där kan vi ha ett konstånd. Ja! Där kan vi ha en sån glassstånd. Ja. Där kan vi ha en sån godisstånd. Ja. Det var väldan för massa stånd. Jajamän. Ja visst. Och så chokladhjul. Ja. Och ponnyridning. Ja. Och vi kan ha en ballonguppstigning. Ja. Och så kan vi ha kamelkyssning. Nu får du lugna dig. Nej. Vi ska ha en överraskningskonsert för Oskar. Va? Fyller han år? Nej, tvärtom. Tvärtom? Ja. Är nej. Nej, du får stämma banjon och värma upp stämbanden, för nu detta kommer att bli en konsert och minnas, ja! Ja, så inte det blir som på kräftskiva. Nej. Jag minns ingenting. Nej, men grabbar, kan inte jag få vara med och sjunga på konserten? Ja, men det är klart att vi ska vara med. Kom här. Ja, ni är allt mina favoritgrabbar. Vem vill ha en dans med mig? Tommy! Hur kan jag välja sig? Vem vill ha en puss av mig? Min mamma är smäcker. Min Micke är läcker. Och mina kyssar om läcker. Vill båda er gå param, param, ikidipam. Du ska få en puss av mig.
Har du nallat på min stångkorv? Nej. Nej, det här talar vi aldrig mer om. Kom nu. Nej, vad ska du ta vägen? Jag blev lite uppspelt. Ja. Jag har fått en idé. Vadå då? Jag måste in till Oskar. Nej, du får inte säga något, Oskar, om överraskningen. Oh, det är precis det jag ska göra. Vadå? Inte säga något. Ja, bra. Du kommer ihåg hur vi presenterade oss på konserten, va? Oh, den var svår. Ja, den är svår. Så här. Ja. Ta det bara lugnt. Mina gamla herrar! Jag ger er den fantastiska, den bedrådande, den genomusikaliska Fabbe Karlsson! Sist men minst, Micke. Du applåderar med mig! Ja, du applåderar mot oss bägge, vet du. Självklart. Ett och två. Och ett, två, tre, fyr! Pappa, kom hem. Jag vill längta efter dig. Kom innan sommaren är slut, lilla pappa. Pappa! Jo, visst, men vi vet ju inte säkert om det är han som har tagit lönekuvertet. Ja, men vem skulle det annars vara? Han sa ju att han var skuldfri och jag vet att Gösta har inga pengar. Ja, det kanske har ordnat sig på något annat sätt, vad vet jag. Inte skulle väl han stjäla av Oskar? Nej, men jag vill ju verkligen inte tro det. Men han har satt sig i en del farliga situationer det senaste. Det hjälper ju inte vad man gör. Alltså, han skulle inte ha något med den där Lundberg att göra. Nej, och tror du han lyssnar på mig? Nej, det är klart, det är ju inte lätt för en pojke i hans ålder att inte ha en fadersgestalt. Nej, men Ludde! Förlåt. Men nu ser du ut så där igen. Som en ledsen hund. Ja, jag vet att du vill väl, min lilla schnauzer. Vart tog Greta vägen? Gud i London, Jesus i Afrika, och dra mig på en vev. Vad var det med morsan? Har du sagt något? Nej. Men du kanske har någonting att berätta. Var nu ärlig, Gösta. Jag har sagt det. Låt mig inte få ångra det här nu. Nej, men vad var det med morsan? Jo, du förstår, Gösta. Att både män och kvinnor härstammar från aporna. Och ibland känns det som om vi män aldrig har lämnat flocken. Eller vad fan jag menar nu, det vet jag. Nu har du huttat igen. Hehe, jag har haft en vit kvart. Och nu är den över. Hjälp! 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 Vad är det som har hänt? Jag låg och letade efter en sak i gräset. Och helt plötsligt så känner jag två stora läppar i nacken. Och jag vänder mig om och där står det en stor... Hästasjur! En häst? Ja. Det är inte i trädgård. Jo. Ska det vara en häst här ute? Ja. Nej, jag tror att det, tyvärr, jag tror faktiskt att det är någonting annat du har sett. För det här ska nog inte bli... Det är en häst! Ja! Det är i trädgård. Jo, Greta. Gösta. Nej, Greta, jag... Ja. Nej, jag ska... Ah, bra! Jag har en liten ordningsfråga. Ja, det är ju min tur att fråga fröken Greta om hon vill följa med till folkparken. Och då undrar jag, är det för sent nu? Ja, det får du nog fråga Gösta om. Gösta? Ja. Gösta, vill du följa med till folkparken? Va? Vad sa lilla munnen? Nej, jag måste in och ta en bit sylta. Det är så gott efter gräddtårta. Jo, Greta... De överöser mig med hår.
gärna säger nej, men munnen säger tydligen ja. Men vad baken muttrar om det ska vi inte prata. Registret, där står ni och är förälskade. Va? Syns det så tydligt? Ja, men titta själv om du inte tror mig. Nej, men vad ska moster Malvina ta vägen? Han är ingenstans tydligen. Nej. Sätt sig nu och vänta på middagen. Gösta, jag ska prata med dig. Nej, mamma, det kan vi vänta nu, lite. Nu, Gösta! Jaså? Det blev lite för snaskigt. Mina damer, ja. Vad tycker ni om den här affischen? Va? Evert Taube, kommer han hit? Ja, men det är sant. Ska han vara här och, ska han vara här och sjunga det? Det är väl människa. Stå inte bara där. Gå in och gör det lite snygg så han inte blir rädd när han ser dig. Jag ska gå och snoffa till mig, jag med. Jag går in här och gör det. Ja. Evert Taube. Kommer verkligen Evert Taube? Nej, han är bara en drogplåster. Men Fabbe Vickes kommer. Nej, alltså Vicke Fabbe. Det där låter som en turkisk fotbollsspelare. Och en halstablett. Ja. Nej, Evert Taube ska aldrig komma hit. Han är bara reklam liksom. Ser du vad jag ser? Ja. Då tänker vi samma sak. Ja. Då kör vi! Ja, men vad gör du? Vi såg ju en jättestor chokladask. Nej, vi såg ju blommorna. Vi ska pynta scenen. Ja, det såg vi, ja. Ja, ja just det, ja. Åh, oh, hörde du? En rullsnoppa. Va? Ja, är det sant? Ja, jag kommer strax. Du, Birgit. Greta. Vad gör jag här ute bland grönsakerna? Hon skulle snofsa till sig. Snofsa till? Varför det? Jag trodde jag var på väg hem. Det fick jag brevet. Jaha. Och jag måste medge att jag är lite nyfiken. För tant har inte berättat vad brevet egentligen gäller. Nej, och det tänker jag inte göra heller. För det är en hemlighet. Hemligheter gör ingen nytta. Ja, jo, det kommer ju från rätt mun. Ja, nej, hemligheter, de ska man inte hålla inne med. Ut med det bara! Alltså? Ja. Ja, ja. Jag erkänner. Vadå för något? Jag har ätit upp all choklad. Har du ätit upp all choklad? Ha! Hela asken och det var smasken. Nu är jag arg. Och när Vivan Bengtsson är arg, då är hon förbannad. Jag flyttar! Ska ett hederligt hembiträde behöva stå ut med sånt där påhopp? Men vad är det för påhopp? Men målarmästaren anklagar mig för att ha stulit lönekuvertet. Innan jag vet ordet då så sitter jag på fästningen. Sätt dig inte på fästningen, man vet aldrig var den tar vägen. Att göra sig lustig. Inte henne han anklagar. Nu ska Viva ta det lugnt. Det här ordnar sig. Jag ska tala med Oskar. Oskar, din vildvatting, nu masar du dig hit. Nej. Men jag kan inte förstå hur han kan tro att det är jag. Nej, för Viva gör ju aldrig några fel. Jag är inte i våra ögon i alla fall. Nej. Som han säger. Ja. Men han har ju rätt. Men Vicky? Ja? Och du upp de äckliga bitarna också? Någon måste ju offra sig. Ja. Nej, men Jesus, jag ska ju sjunga på er konsert. Ja. Jag kan inte flytta nu. Nej. Wow! Greta! Jävlar, kan ni på ett lite snyggt sätt be Greta att skaffa sig ärenden där inne? Vänta, vad skulle hon göra inne i målarverkstaden? Det finns massor att göra.
Lukta på färg och andra små burkar. Woho! Vivan! Oskar här vill ha någonting han vill säga dig. Vivan, jag frågade ju bara om du hade... Oskar! Vivan, jag ber om ursäkt. Ser du, det var väl inte så svårt. Du kan ju om du vill. Mm. Jag förlåter honom för den här gången. Det är som farfar alltid sa. Lär er livets stora gåta. Äta, skita och vara kåta. Grabbar, jag måste få prata med er. Ah! Löneförhöjning? Nej, det har hänt lite saker idag. Det är lite pengatrassel. Jo, vi vet att målarmästaren har hamnat lite i tapetklistret. Ja, men han behöver ju inte måla fan på väggen. Vad pratar ni om? Det ska jag tala om för målarmästaren att... Det vet jag inte. Fan, jo, målarmästaren, vi har en liten plan för det här. Ja, just det, just det. Vi skiter i majblommorna. Majblommorna? Ja. Jag vet inte vad jag ska säga, så jag gör inte det. Vad är detta för någonting? Hej, hur går det med Greta? Jo, tack, det går bra. Hur går det själv? Nej, fy helvete. Hur kan ni jobba i den där odören? Va? I början var det lite roligt i och för sig. Men nu börjar jag må väldigt illa. Och jag måste vara i toppskick när hon hittar mig. Vem då? Greta. Tänker vi samma sak? Det vet jag inte. Han verkar lättlurad. Jo, vi råkar vara ganska bekanta med fröken Greta. Alltså? Vill han ha tips? Ja, för jävla nös på. Fröken Greta blir väldigt exalterad av fåglar. Fåglar? Ja, och där försvann det. Ja, just det. Men framförallt deras läten. Lät? Vilken tur att det gjorde mig av med hästen då. Vill han ha tips till? Ja. Han står i rabatten. Ja, det vet jag väl. Ja, men det är väl snarare en myrstack. Ja, det vet jag väl. Nu? Han är rolig. Han kan vara med på konserten. Nej. De är tusentals. Och de verkar tro att det är en myrstack för när de hittat ingången. De kommer aldrig tillbaka. Hej, jag har en sån där liten förlovningssak som jag ska... Helvete, jag brukar ha byxor. Jag har aldrig känt så här i hela mitt liv. Jag är ofantligt rik och helt orörd. Inte oskuld, det har jag löst själv. Följa med mig hem och titta på mina bilar. Och leka lite farliga lekar. Nej, tack. Jag har en Bentley och en Rolls Royce. En riktig dollarskrin. Så bra. Jag vill gissa mig. Blödigt och passionerat. Vad gör ni? Vi ska hångla. Det ska vi inte alls. Visa trosorna så får ni popcorn. Sluta nu. Jag älskar det. Jag älskar det, jag vill göra barn med dig. Jag vill hugga ved, klippa gräset, baka bullar. Jag har ju för fan köpt den här. Släpp mig. Vad håller du på med? Gör henne lycklig. Ser hon glad ut, tycker du? Glad?
Livet är inte roligt. Kom, Greta. Ja, kom, Greta. Passa dig. Så är det på det sättet. Ska vi inte rajta en titan fighting nu då, eller va? Det här kan bli riktigt otäckt! Så du vad han gjorde, Greta? Jag är blind! Hur gick det? Anka. Vad fan är det här för något? Jag kan förklara. Gösta Dahlbergs uppgång och fall. Ja, jag kom hit för att skriva en artikel om dig. Jag är journalist. Men ju mer jag träffade dig, desto svårare blev det. Du måste tro på mig. Jag vill inte se dig. Snälla, förlåt mig. Greta. Mig får du skriva hur mycket du vill om dig. Ja, jag och mina kompisar, vi har också gjort många hyss. Vi har minst speciellt en midsommar när de bara fast mig vid ett träd över natten. Och det kom en väldigt massa mygg. Ja, de hade ju klirat in mig i sån här blåbärskräm, vet du. Oh. Jädra vad vi skrattar. Gösta. Nu är det så här. Att nu ska du och jag gå raka vägen in till Oskar och säga precis som det kom. Vad vill du att jag ska säga? Att jag var inne på Oskars kontor? Ja. Att jag såg lönekuvertet? Ja. Att jag var frestad att ta det, men tog det inte? Nej, men just... Nej, men tog du? Jag skiter fullständigt i allt. Men... Ja, spring du bara! Spring! Fläggis! En liten bus för öva. Ja, ja, bläng du bara. Det är väl du som har fostrat honom. Ja. Nej, vad det luktar. Ja. Nej, det var det inte. Jag tror faktiskt det är herr Lundberg som luktar. Har han druckit lacknafta? Nej, jag har luktat på lacknafta. Ja, vad luktar det värst då? Är det kavajen eller byxorna? Med all respekt, jag tänker då inte lukta på herr Lundbergs byxor. Nähe. Då får jag väl göra det själv då. Herregud, hundar luktar varandra i röven dagarna i ända. Vad fan? Kroppen, det var så helvete. Nej, och det är svart nu. Det är svart. Vad har jag ätit? Vadå favoritmoster? Ja, det har jag alltid tyckt. Moster har alltid legat mig så varmt om hjärtat. Jag har bara aldrig haft tillfälle att få uttrycka detta. Oskar, friar du till mig? Nej, jag vill bara att ni ska veta hur vi har det här på 57-an och hur viktigt det är, det som jag nu ska säga. Men kom till saken. Oskar! Jag måste prata med dig. Inte nu. Jo, nu. Då kan jag gå in. Nej, sätt dig ner här. Ja. Jag måste prata med dig. Nej, sätt dig här och koppla av och vila lite grann. Det blir väl skönt. Jag är inte trött. Jo, det är ni. Oskar, det är jättehemskt. Nej, men här... jag blir... sätt dig ner! Kör dig för helvete! Vilket humör! Äter du ordentligt?
Oskar. Det är så här. Jag tror att Gösta har tagit lönekuvertet. Va? Ja, jag skäms. Och jag hoppas att han skäms han också. Och han ska få komma och be om ursäkt. Han ska få stå för detta. Och vi ska betala tillbaka varenda öre. Jag vet inte hur det ska gå till. Men på något sätt så ska vi lösa det om jag så ska behöva. Få skicka ut honom på gång. Men förlåt. Vad i helvete tog hon vägen nu? Oskar, du får hjälpa mig. Eller vi kan nog hjälpa varandra förresten i det här. Och hur skulle det gå till? Du ska se till att Greta blir min. Va? Ja, hon förstår inte sitt eget bästa. Och det här är ganska enkelt, förstår du? Du ska bara säga till Greta att jag är en viril och tålmodig sork. Ska jag säga till henne att direktör Lundberg är en liten gnagare? Nej, nu får du tryckutjämnare idag mellan öronen. Ja. Jag älskar henne. Jo. Jo, hon ska bli fru Lundberg. Och du ska hjälpa mig med det. Ja. Om du gör det här, Oskar. Gör du det här för mig. Så drar vi ett streck över hyreshöjningen. Ja? Då har vi en överenskommelse. Får jag fråga er en sak? Hör ni vad ni säger? Nej, det gör ni inte. För ni är inte riktigt klok i huvudet. Har vi en överenskommelse? Oskar, du behöver bara säga tack. Tack! Se, det var inte så svårt. Jag ska gifta mig! Min vän i dimman. Jag känner för att fira. Ja. Och vad passar då bättre än lite vuxensaft? Det är sorgligt. Och lite äckligt att veta att allt brännvin som jag har bjudit honom på, det ligger på dass. Ja, så ta och öppna ditt fönster, släpp in lite sol. Det var väldigt vad Vivan var munter idag då. Ja, det är jag. Oh, jag är så glad för jag ska få uppträda. Ja, men det var väl på tiden. Då ska jag komma, det lovar jag. Det lovar jag med. Han bor där. Det ringde. Ja, jag är inte nyfiken av mig, det vet ni. Men rätt vad det var så fann jag mig strålen med luren i örat. Ja, vad är det som har gått åt pipan nu då? Det var någonting som var fruktansvärt viktigt. Ja, det brukar heta så, ja. Ja, men nej, det var glädjande. Oskar, finns det någon möjlighet att du ska bli far? Ja, men visst, absolut. Det vore väl grädde på moset nu. Nej, det var till Vivan. Till mig? Ja. Ska jag bli far? Nej. Och, nu. Du har kommit in på skola i Norrköping. Har jag kommit in? Ja. Nej, men så roligt! Åh, tack! Det var roligt. Så roligt! Oskar, det var roligt. Det kan du inte se lite glad ut då. Du har varit så sur hela dagen. Gå in och titta dig i spegeln så ser du själv. Vivan, 57-ans enda lilla solstråle, ska flytta härifrån. Åh, vad roligt! Ja, det är inte sant. Vivan, vad är det för skola? Jo, det är sångskola. Åh, nu blev jag nervös. Vadå? Nej, men jag vet ju inte ens om jag kan sjunga på riktigt. På riktigt? Ja. Ja, men det är så mycket med teknik och svåra ord och... Teknik, jag förstår precis. Det kan jag hjälpa dig med. Yes. Ja, jag har ju gått kurser i allt möjligt. Ja. Du ska stå rak och stadigt. Ja. Och så ut med bröstet. Vilket av dem? Bakna axlarna så åker de ut på naturlig väg. Jaha, ja, titta, där kom de. Hej, hej. Och nu ska jag låna din hand och så lägger du på min mage. Känner du? Ja, något känner jag. Det är magstödet. Jaha. Det ska du med ha. Jaha. Så håller du där och så kan du säga minne manne. Nej, det där är sådär ord jag inte begriper. Det är inget ord, det är en ramsa. Jaså? Ja. Ja, nu har jag ju lärt dig grunderna så du vet det. Jaha. Det är skit med det. Lyssnar du på radion?
Lyssna på radio, ja. Dagarna är ända. Ja, men då så är det bara här med dem. Jaha. Jag har radio. Den lyssnar alltid jag på. Och jag kommer med i varje tur. Jag har radio. Den gör mig till en kolla. Fast att jag är enkel tjänstegjord. Jag har blivit nivan som hörs på skivan. Här har ni skivan. Jag kan om jag vill om jag törs. Några problem för dig på den där sångskolan. Ja, tack. Men det blir nog ingen sångskola. Nej, för det är för dyrt. Jag har inte råd. Allt handlar om de där jävla pengarna. Nej, nej, nej. Du ska inte vara med där nu. Ja, men Ludde, jag måste träna. Jag är ju nybörjare, men jag kan ju inte springa på dass. Mellan varenda sup på mitt egna bröllop. Det går. Jag vill ju vara som du. Som jag? Ja, kör med halvljuset för jämnen. Glad hela tiden. Du verkar så lycklig. Ja, hör du, jag vet verkligen inte riktigt. Ja, det är det man ser. Det är det jag vill ha. Fnittrig yrsel. Nu är det du som är expert på det här. Hur lång tid tar det att bli riktig kompis med den här spriten? Nej, alltså, jag tycker nog att du ska tänka över det här lite, va? Tänk över det. Ja, tänk över då det. Då tänker vi, det var färdigt tänkt. Men alla dricker ju. Ja. Även de gamla grekerna drack när de var törstiga. Ja, det är möjligt att de gamla grekerna drack när de var törstiga. Men du ska veta en sak, och det är att mitt brännvin är i alla fall slut. Är det? Nej, det var... Men då köper jag varsin flaska till. Då var det löst, kompis. Lurre, du är min kompis. Ja. Får jag fråga en sak? Ja. Skulle du vilja sitta på min sida i kyrkan under vigseln? Ja, det blir alldeles tomt där annars. Ja, herregud, hur kan man säga nej till det? Vad är det som har hänt? Han vill ha Greta. Vem? Lundberg? Ja. Jaha, lycka till. Om jag ser till att han får Greta så är han villig att stryka ett streck över det här med hyreshöjning. Nej, vi kan inte be fruken Söderlund om det. Alltså, moster Malvina är rätt rik. Jag tror inte hon vill ha honom heller. Nej, vem vill det? Alltså, vi kan inte låta en slyngel styra våra liv. Det är som om man har sniffat tinner. Men en sak vet jag. Han är kapabel till precis vad som helst. Alltså, finns det ingen på det där förbaskade företaget som han är efter som kan stoppa honom? Kan han göra precis vad som helst? Han kommer att dra ner allting i fördärvet. Och problemet är att han tar oss med sig. Ja, så om inte helvetet vore nog illa. Ska vi behöva dras med honom där också? Jag kan ju inte bli fröken Greta. Jag förstår inte ens att jag överväger det. Fröken Söderlund. Ja, jag ville bara meddela att jag har ångrat mig. Jag vill inte ha rummet. Först så dubblas min hyra.
Sen så blir lönekuvertet stulet. Och så flyttar vivan. Och nu försvinner min enda extrainkomst. Som målare så har jag aldrig stött på en färg som är svartare än svart. Men detta är nog en aning mörkare. Ja. Jo, det är möjligt, men vad gör vi nu? Jag vet vad jag ska göra. Jag ska sätta mig här och vänta på att jag slutar andas. Ja, men jag fattar ändå inte. Jo, vi måste ju ha lite roliga grejer att säga emellan låtarna på konserten också. Ja, du menar mellan låtarna? Ja, lite vitsar och sånt. Ja, så det är roligt. Det är roligt, ja. Titta, där sitter du, Oskar och Ludde. Ja. Vi prövar på. Vi gör det. Ja. Jo, då var det en gubbe som kom in till frisören. Ja. Och då sa frisören... Hur vill ni ha det? Jo, jag vill ha det som min bror har det. Hur har han det då? Jo, tack, bra. Han är fest inte riktigt. Nej. Titta! Alla noterna flyger iväg. Inte så konstigt. Det är en blåsorkester. Det händer. Det händer att jag handlar skruv på fyllan. Ja, men aldrig spiknykter. Jo, jag skulle vilja ha lite persilja. Persilja? Ja. Du är väl medveten om att detta är en sexualbutik? Dildo. Jag gillar dem. Vad fan är en dildo? Vart ska du? Jag ska gå och lägga mig i taggbuskarna och njuta av min ensamhet. Ensam, ja. Fy fan. Hörru du. Du har varit min bästa vän i alla år. Men nu tror jag ta mig fan att du har blivit min värsta ovän. För du står nämligen emellan mig och Sofie. Det var väldans vad du var dramatisk. Vad? Jag har väntat på det där. Att jag ska hälla ut brännvin? Nej, att du ska ta tag i dig själv. Jaha. Ludde, ja. Jag har alltid haft varma känslor för dig. Men jag orkar ju inte med en slave till att ta hand om. Och sen har du ju inte drömmåtten för en kar heller, precis. Drömmåtten? Ja, du vet. 90, 60, 42. 90, 60, 42? Ja, 90 år, 60 miljoner på banken och 42 graders feber. Jag skojar med dig, Ludde. Det är klart jag vill ha dig. Jag har bara väntat på att du ska skärpa till dig. Du anar inte vad jag har längtat. Jag måste bara leta rätt på Gösta först. Det behöver du inte. Du, Sofie. En sak ska du veta, och det är att jag gjorde det för Göstas skull och inte för min egen. Vad är det du har gjort? Jag hjälpte Gösta med skulderna. Fast han ville inte att jag skulle säga något. Det gjorde du inte heller. Ludde. Det är bra att vi är två, för då kanske vi kan bryta oss ut lättare. Morsan? Gösta, jag ville bara säga adjö. Nej, prata inte. Vi håller oss till planen, kom nu. Mamma, Ludde. Jaha, så ni två, äntligen. Ja, faktiskt. Och Ludde har berättat att han hjälpt dig med pengar. Ja, förlåt mamma. Jag var verkligen desperat.
och så försökte göra inbrott i den där bilen som jag också sa. Berättade jag nog Alice att du kan ta det lite. Ja, så Sofia, så du och Ludde har varit där inne och... Ja, ja, huvudsaken är att du kan förlåta mig att jag trodde du hade tagit lön i kuvertet. Självklart. Om man har många problem och endast ett av dem kan lösas, varför väljer då gudarna att lösa det minsta problemet? Nej, men vad är det som har hänt? Jag har hittat lönekuvertet, men vad fan hjälper det? Det är mitt fel! Ja! Det var jag som tappade ut lönekuvertet genom fönstret. Jag tappade ut all post faktiskt. Jag skulle ju bara ta det där enda brevet från advokaten och ge åt han Malvina. Nej, det är fel. Men om jag fick välja ett av mina problem att lösa, så är det inte det. Just det. Kan du inte förlåta mig? Ge mig en chans att visa vad jag känner. Det gjorde du precis. Skulle jag ha fått ett brev från en advokat? Nu har hon hittat det. Nu måste jag iväg. Nej, Malvina. Är det ni som har lagt pengar på min säng? Jag tyckte mig höra en kvinna i nöd. Och då väckte han mig. Ja, jag la lite pengar där bara så skulle räcka till den där skolan. Skolan? Ja, jag ska till Norrköping och börja på sångskola. Ja, det är våran vivande. Men varför hjälpte ni mig? Skulle jag ha fått ett brev från en advokat, moster Malvina? Och det var precis det här som jag inte ville. Men nu är det som det är. Så. Låt oss säga så här då. Jag kände din mamma innan. Va? Min riktiga mamma? Ja, det är inte så mycket att tjatsa om. Jag fick henne när jag var väldigt ung. Fick? Va? Är ni min mormor? Nej. Ja, om man hårdrar det så... Nej, men jag kunde inte ta hand om henne. Ja, och så fick hon en flicka och det är du då. Men jag vill inte tränga mig på. Och det ska jag inte göra nu heller. Så detta förändrar ingenting. Jag förstår precis vad tant... Eller vad mormor menar. Men lite förändrade väl allt. Det är klart att lite förändrade ju. Ja. Får vi stanna på den här jädra middagen. Spänt! Vad är det här? Ludde, nu ska jag visa en liten sak. Och det är inte den lilla än. Ett och två. Och jag har druckit upp dem bägge två. Så nu är jag officiellt berusad. Oskar! Oskar. Dagen är snart slut. Inte nu. Vad talar han om? Oskar kan inte betala hyran. Så ni får flytta allihop. Det kallar jag punktering. Men vad då tänker han vräka oss? Ja, nu ska man helst inte göra affärer i mitt tillstånd. Alltså dyngkavat. Men det lutar åt det hållet. Allt lutar åt dem är fan. Micke, ja? Det är dags för konsert. Nu räddar vi detta. Ja. Du tror att du är något bara för att du har ärvt din pappas pengar. Jag hade i alla fall en pappa. Nu jävlar. Ja, kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Sluta! Ni ska inte slåss, pojkar. För ni är nämligen bröder. Ja, din far är även Göftas far. Har jag en bror? Jag som inte haft någon i hela mitt liv. Jag har bara dränkt mina sorger i sprit senaste timmen. Och nu har jag en bror! Jag har en familj! Mamma, är detta sant? Ja, men det är ju en helt annan pjäs. Jag har en bror! Jag har känt mig så halv.
hela mitt liv. Det har saknats någonting. Det har känts tomt här uppe. Att det här måste landa lite. Just det. Ja. Jag hittade en liten sak i byxorna här. Jag hade tänkt ge den till Greta innan när jag uppvaktade henne. Men nu tror jag du får bättre användning av den här. Kom. Brorsan. Den har tillhört min mamma och hennes mamma. Alltså min mormor och hennes mors mormors mammas mormors mor och hennes mammas mormors farmor. Mors farmors. Den har gått i generationer, den här. Och nu vill jag att du ska ha den här. Vad är det för något? En plomb. En plomb? Ja, jag kan fortfarande inte betala hyran. Hyran? Oskar, har du aldrig funderat över varför jag springer här ibland? Ibland? Ja, jag har varit avundsjuk på er gemenskap och förbannade värme. Oskar, jag skiter i hyra. Jag skiter i vad styrelsen tycker om mig. För nu har jag fått det som jag har saknat hela mitt liv. En familj. Kom hit, lille skit. Förlåt oss. Ja, men vi måste väl ändå vatten vara färdig. Kära publik. Älskade medmänniskor. Oskar, vi ser inte dig som en chef. Vi ser dig som en vän. Och vänner, de hjälper man. Därför ska vi nu ha en liten konsert för att samla in pengar till dig. Tack mina kära vänner. Men det verkar som allting redan är löst. Ja. Va? Är det löst? Ja. Men vänta, jag skulle ju få sjunga. Ja. Jaha. Ja, men då... Då har vi väl en konsert och firar att det är löst! Ja! Det var ju en väldig tur att vi inte skulle samla in pengar. Det hade aldrig gått runt. Vadå va? Har jag satt in en annons och den var inte billig. Har vi varit i tidningen idag? Nej, imorgon. Dagen efter konserten. Ja, men vad fan. Ah, vad fan? Kom igen nu, jag är en jäkel på trummor.